Och så var det fredag och det är dags att eh, sammanfatta den gångna veckan. I alla fall vardagarna. Och det är som vanligt att eh, det händer mer och mer på kortare och kortare tidsrymd. Det blir allt mer dramatiskt. I eh, USA så vill Donald Trump ha ett eh, riksrättsförfarande i senaten, säger han nu. Det beror på att han vill kunna kalla vittnen och presentera bevisning skriftligt för vad som har förevarit. Den charad som nu pågår i USA den faller samman som en gammel soufflé helt enkelt. Det blir ingenting kvar och eh, vi kan konstatera då att hur avancerade vittnesmål de än försöker få fram så finns det ingen saklig grund. Det finns helt inget enkelt ingen bäring för det här förfarandet. Och, eh, vi kan konstatera enkelt att när en sån som Fiona Hill kommer in i bilden, som nog får anses vara en av de mer slipade spelarna i den teatern, ja då är det mycket illa när hon inte har någonting att eller anföra. Hon känner inte till till exempel så mycket om att Hillary Clinton och de har betalat för eh, stildossier. Det känner hon inte till så mycket om eller om att DNC är inblandad i det här. Det vet hon helt enkelt inte så mycket om. Dessutom så är Fiona Hill hänförlig till någonting som heter Brookings Institute. Där finns en herre som heter Robert Kagan. Robert Kagan är gift med Victoria Noland. alltså den dåvarande biträdande amerikanska utrikesministern för Europa och eh, ja, fuck EU helt enkelt var beskrivningen av Victoria Newlands förehavanden. USA investerade alltså 5 miljarder dollar för att byta regim i Ukraina och eh, det här stod Utrikesdepartementet bakom. Det här är en riktig jävla teater och den är dålig dessutom. Det är riktig Pilsner -films buskis helt enkelt. Vi kan lätt konstatera att när det kommer till våra egna förehavanden i Ukraina så är de inte exakt obetydliga. Vi kan till exempel konstatera att vi hade tre särskilda ambassadörer utsedda i Ukraina för ekonomi och demokratiutveckling. Carl Bildt var en, Jan Eliasson var en annan och Göran Persson var en tredje. Det här gjorde de med, så att säga, ganska begränsad framgång, skulle man kunna säga så här lite i efterhand, lite snett sådär. Och det kommer naturligtvis att komma surt efter. Det är mycket kvar när det gäller avlyssning och annat i de här delarna och det kommer att komma fram. Det är så att i USA är det nu uppe och det är klart att det är en utredning mot en FBI-anställd för att manipulera till bevisning och då kommer vi få se någonting som heter, ja, i amerikansk terminologi, på, ja, i juridiska termer så alltså poison tree, det vill säga ett förgiftat träd. Det innebär att allting som kommer efter det kommer att ogiltigförklaras, kan man säga, kort sagt i en kedja och det innebär att de här FISA-ansökningarna gällande Carter Page till exempel kommer att vara ogiltiga och allt som kommer efter det kommer också att bli ogiltigt förklarat då. Och redan där så vet man att nu blir det spektakel. Det finns ingen bäring på det här och att Donald Trump vill ha den här processen i senaten, det är för att den aldrig någonsin kommer gå igenom senaten. Det finns, kommer aldrig ens komma upp där, så det kan han kosta på sig helt enkelt. När det gäller situationen i Sydamerika och Centralamerika då neråt så kan vi konstatera att det kommer att komma fram en massa andra saker vad det lider. Det kommer att komma fram svenska kopplingar och återigen rederinäringen står för dörren att börja exponeras ordentligt. Det är vi i vår fasta förvisning om helt enkelt Stena Line och Stenarederierna är alltså ingen liten spelare på de sju haven, om vi uttrycker oss lite hovsamt. De åkte fast i går eller i förrgår med att ha smugglat 26 flyktingar i någon container och eh, det är nog inte det enda man har smugglat i de här sammanhangen. Det är så att de här transiterna, de är ju upparbetade vägar alltså och det innebär att myndigheter under respektive rot är inblandade i det här hela tiden. Det går alltså inte att smuggla den här typen av volymer när man tar narkotikan till exempel. Det går inte att smuggla det utan att det finns inblandade myndigheter. Och Om man tar ett exempel, till exempel Colombia och tittar hur det beskrivs på regeringens hemsida med samarbeten där, så undrar ju vän av ordning om man talar om samma land som man i dagligdags tänker på som ett jättestort näste för narkotikabrottslingar och drogbaroner. Men så är det alltså tyvärr och i de här sammanhangen så gäller det som vanligt att det centrala nervsystemet för ett land är alltid telekominfrastrukturen och den som kontrollerar den kontrollerar alltså landet till oerhört stor del. Om man dessutom kontrollerar kraftförsörjning och annat så ja, då är det ju som det är. Då. Det är liksom inte svårt att bestämma allting då. Och på DEA, alltså den amerikanska narkotikapolisen, så hade man ett talesätt, eller har man ett talesätt kanske rent utav fortfarande, då det är att när en sån här drogbaron börjar tycka att han har makt egentligen, då är det dags att byta ut honom. Vilket kanske säger något om hur det här egentligen har gått till från början. Det här började som sagt, jag tog upp det förut en gång, att det här började någon gång på, i större skala då på 70-talet med de här militärku, äh, militärkupperna längs den äh, sydamerikanska, latinamerikanska västkusten, Chile och äh, Argentina. Man hade tänkt sig från början att själva, äh, ja, transitadministrationen skulle utgå från kilo. Chile, det här smög sig på något vis och eh, antagligen på grund av Pinochet så det går att förstå egentligen, men det kan ju ha varit andra skäl också. Hur som helst, det fördes snabbt över till Colombia och odlingen av kokablad, den sker företrädesvis i Bolivia och Colombia och eh, det är så att om man tittar över tid hur det här har utvecklats så kan man se att med den här Pablo Escobar då på 70-talet så upparbetade man så att säga hur produktionsledet skulle fungera och naturligtvis en viss del till även själva logistiken och administrationen kring det då. Och, men man tog företrädesvis rutten över så att säga, Bahamas då och den vägen och sen över Kuba in i USA. Kuba var redan då grovt insyltad i det här, naturligtvis. Alla sett filmerna om hur Scarface smugglar narkotika från Kuba. Ingen frågar sig var kommer narkotikan ifrån, men så är det ju faktiskt. Den måste tillverkas någonstans. Man smugglar inte kokain som man odlar på Kuba, det odlades någon annanstans. Hur som helst, det här förädlades efter Pablo Escobars då, från den här branschen och togs vidare av något som hette Kali-kartellen De förfinade logistiken och så att säga, gick mera rakt upp över Mexiko. När det här Sedemera då var dags att byta ut även Kali-kartellen när de också uppfattade att de hade lite makt, då blev det så att säga mexikansk ledning på den här historien. Och eh, där någonstans kommer då eh, El Chapo, eller Joaquin Eh, Guzman in i bilden. och Sen upparbetas det här, han sprider det här över i princip hela världen, över hela Ryssland också, Fallet det var någon som trodde något annat. och eh, En liten lustig anekdot i det här, det är väl naturligtvis att ja, en av de få delarna på jorden som inte är berörda av hans verksamhet, det är alltså Skandinavien, alltså Sverige Danmark och Norge är inte berörda av den här narkotikanteringen. Så då vet vi det, det fanns ingen narkotika här eller också är det någonting annat som gäller i de sammanhangen. Hur som helst, de här transitrotorna naturligtvis, det är precis som vapen. Man kör inte 410 stycken haubitsar utan att någon de märker det, det gör man inte, eller vad man nu kör. Det är skrymmande historier och det behövs mycket handlingar och mycket insvuren personal ifrån olika länders myndigheter för att kunna hålla på med den här typen av hantering. Och Det är precis det som narkotika har pysslat med hela tiden och det är precis det som även människohandeln och människosmugglingen ägnar sig åt. Det är ingen som helst skillnad. Det är samma roter, det är samma säga, transportörer, det är som så att säga ja, ASG i stor skala då, om vi säger som så. Och, eh, vi kan väl konstatera att det här kommer ju inte passera obemärkt i vart fall, för det handlar om att exponera den djupa staten i USA och i Ryssland och i Iran. Och när det gäller Iran så har man ju så att säga klargjort då att amerikanska delar, eller inte bara amerikanska utan många länder där den djupa staten existerar, har pysslat med utbildning av de här entiteterna som har pysslat med uppvigling och destabilisering av samhällen. Det går naturligtvis inte alls att kritisera George så längre. Då är det antisemitbegreppet som gäller. Och fy vad hemskt. Och antisemitbegreppet som nu allt fler börjar förstå är ett riktigt skojbegrepp. Eller ett lurendrejeribegrepp i vart fall. För att skapa polarisering. Det är ingen som på allvar tror att man kan peka ut någon annan och säga att den där människan upplever den här känslan. Det, det går helt enkelt inte. Och för övrigt så är det en religion det där bygger på. Så att nej, det där går inte hem längre. Folk börjar förstå vad det här är för någonting. Och eh, tiderna just nu är ju fram till den nionde så kommer då det var något lugnare skulle man kunna tro men det kommer det inte att bli därför att djupa staten måste försvara sig nu med näbbar och klor. Och det i sin tur har de bara på sig till den nionde för sen kommer Horowitz-rapporten och han ska sitta i senatsförhör om den den elfte. Och naturligtvis så har Youtube påpassligt nog klargjort att från den 10 december, här om kommer man att begränsa olika kanaler. Det vill säga, nu vill man inte ha det fria ordet allt för fritt längre och det har inte varit fritt tidigare heller, men nu kommer det att bli mindre fritt. Det här är alltså viktigt, att vi nu hjälper till att sprida och sprider och delar den här typen av information, för snart blir det betydligt kärvare på den fronten. Det är alldeles uppenbart och helt säkert. Naturligtvis så drar man på från den, så att säga, mer välvilligt, allmänt välvilliga sidan och försöker då bromsa och tvinga internetjättarna till exempel till att anpassa sig till verkligheten. Men det är klart, girighet är en mänsklig folksjukdom som har ställt till, del en, eller ställt till en hel del problem och den botar man inte på en kvart helt enkelt. Så enkelt är det. När det kommer till situationen i Mellanöstern och kanske ska vi säga då Israel som har varit konfliktmotor där sedan starten så är Netanyahu nu satt under åtal för olika förseelser, till exempel har haft affärer ihop med någonting som heter BSEC BSEC är ett telekomföretag och BSEC köper sin hårdvara av det gamla vanliga, Eriksson, Han har varit med i ubåtsaffärer med ett bolag som heter tusen Grupp. tusen Krupp hängde ihop med Kokums under många år och som alla vet så släpper Investor bara sin makt när det gäller På ytan, när det gäller att verka utan att synas med andra ord och Det då passar det ju bra att det var ubåtar det var fråga om då naturligtvis. Och eh, vi kan väl se fram emot ännu mer spännande tider och ännu mer dramatik den närmsta tiden, precis som den här veckan har varit mer dramatisk än den förevarande. Så då delar vi det här och så önskar jag er en trevlig helg och eh, ja, häng med nu för det blir mycket att ta in på kort tid.